1961 kom 4087 åskådare till idrottens hus för att se handbollsmatchen mellan vikingarna och Bure Vestnik från Sovjetunionen. 51 år senare är det dags att skriva om historieboken. I Nya Helsingborg Arena lockade innebandymatchen FCH Varberg 4613 personer. Nytt rekord. 10-6 blev det till. Bättre kunde det inte bli. Nej, och det är i kombination med den fantastiska inramningen det var i matchen. Så ja, den kombon är maxad. Alltså. Vad var det som var bäst med den här kvällen? Ja, det måste vara Kevin. Han får ha den, tycker jag. Vi återkommer till Kevin Björkström, för det finns minst 6 skäl till att klubbdirektör Stjernqvist sa som han sa. Den största profilen i laget, Linus Nordgren, fick ta emot hyllningar innan första tekning. För sin insats i VM, där han var med om att ta tillbaka guldet till Sverige genom att krossa Finland i finalen i söndags. Ja, minne för livet verkligen. Vi körde över finalen totalt ju. Och vi har en jävligt bra turnering hela turneringen. Och spelar en fantastisk innebandy. Mm, framförallt det kanske. Vi spelar den här nya tidens innebandy som man kallar det, med snabb, mycket rörelse, mycket fart. Lite som vi spelar idag, här idag tyckte jag. Och i spelet visade Linus sin klass, som vanligt. Den första av 4 assister, mycket delikat. Till Kevin Björkström. FCH tog ledningen med 2-1. Det första skälet noterat. Ni har fattat, de 6 skälen innebär att Kevin Björkström gjorde 6 mål. Overkliga 6 mål. När hände det senast att du gjorde 6 mål i en match? Ja, det hände för 4 år sedan tror jag. Fast då var det i Allsvenskan. Under Superligan innan jag började spela Superligan. Men jag har aldrig gjort det i Superligan i alla fall. Och det var kul att... vad ska man säga, det var ju helt fantastiskt för jag 6 mål. Det är nog få som har gjort det, men... Ja, idag stämde det mesta faktiskt.